Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Hitman där vi ska köra freelancer efter vi har tagit upp gräs eller något. Jag failade ju ganska hårt sist, så jag tänkte att vi ska köra igenom de tre första uppdragen. Om jag inte hittar något intressant så ryker det från inspelningen helt enkelt. Vad fick vi för? Okej, det känns ju inte så hitmanigt. Jag får en liten... Upp, tack. Så det blir ett litet montage här i början tänkte jag. Om vi inte hittar något intressant då förstås. Men så vi kan komma ikapp där vi var sist. Hey, we gotta keep this short. Alright, let's do this quick. I wonder what they're talking about. Seems that they're trying to keep their meeting secret. This could be a lead, 47. Och så där har vi fått bossen också. Lite trevligt så. Det var en assassin som hittade kropparna. Men vi fick en shotgun kill med Epic. Vi behåller shotgunen, vi kan gå vidare. Och nu ska vi sätta igång. Det är ganska snabbt ändå, en halvtimme när man bara... Rejsa. Där fick vi en achievement också. Det var ju snällt. Jag tror det var att jag dödade nissen som stod bredvid honom. Deluxe helikopter. Lite mer köksdelar. Infirmary. Vad trevligt. Och då får vi också vapen, vad trevligt. Hade vi något med oss? Nej. Dan, Nixa. Du var roligt. Då ska vi se vad vi packar upp här då. Sådär. Det där lite mysigare ut. Okej, okay, next target. The Eliminator, det låter bra. Berlin, Scale, Marrakesh och Mumbai. Där vi kan börja med... Vi börjar med Marrakesh. Kill only target, silence firearm kill. Yes. Collateral kill firearms. Då måste jag skjuta den genom två stycken. Så med lite det här. Vad heter det? C4. Och sen ska vi döda någon med silenced firearm. Vi tar den där tror jag. Den har vi i och för sig. Den är enkel att få. Den tar vi med oss. Kill only targets kommer jag nog faila. Men. Och så får vi den här starten. Där är vi en. Jag vet inte riktigt vad den håller på med faktiskt. Locka hit den där tomten. Kom hit din gamle soldat. Så ska du få smaka en liten grej av mig. Så då är vi väck med honom. Och då ska vi försöka hitta våra targets. Så. Ut kameror när vi får tillfälle till det. Hur är det? Får de här nissarna gå in på ambassaden? Märker vi alldeles strax. Den är inte här nissen ska vi ta ut. So, you clear on the emergency procedure? In case of a security breach, I hit the manual alarm button which triggers the evacuation protocol. It's pretty straightforward, sir. Okay, Ace. If you're not worried, I'm not worried. Please go to the reception desk. Kan vi få ner den där nissen kanske? Kan man också använda C4. Vad är ditt problem, Bosse? Han verkar något stressad. Oj, vad mycket folk det var här. Kommer han? Där dog han. Men det blev ingen kollatera. Jo, det blev en kollateral. Vad trevligt. Då ska vi leta reda på de andra två, varav den ena ska vi döda med en pistol. Det borde jag kunna. Det kunde man. Kom in, Central.
Somebody call the EOD specialist. Whoa. Someone's setting off explosives. Där har vi ett av våra targets. Inte riktigt meningen. Everything clear over here. Yeah, that'll be the day. Jag vill locka hit honom, tror. Well done, 40. Där drog han. This will surely be a blow to the syndicate. Understood. Varför jag kombat? Det är för de såg mig. We lost the target. Target spotted. Repeat, target spotted. Ja, det är holy crap indeed. Måste gömma mig. Do we have a visual? Hey buddy, drop the gun. Shit, he's right there. Not want to lose this guy. Come on. Får vi vänta här ett tag. Failar vi take no damage också. Kan vi få in honom här är frågan. Där dumpar du kroppar. Hej, hej. Thank you. Ny outfit. There we target. Sir. Tror jag kan döda henne och bara fly. Faktiskt. Of wonderful motives, even those bolts. Hey, wait a minute. Syndicate member eliminated. Well done, 47. Return to the safe house. I'll be in touch. Ja, ja. Det blev klarat i alla fall. Men inte vackert. Två stycken completed. Man får vara glad för det lilla. Och att man inte failar. Berlin, Mumbai, eller Scale. Vart vill jag ha bossfighten? Vill jag nog ha på Berlin, tror jag. Så vi börjar med Scale. Fiberwire kill. Perfect shooter. Headshot kills only. Okej. Okay. Då behöver vi en fiber vi ger. Så vi kan få Silent Assassin på det också. Ta med oss Silenced Picadol. Ligger inte en... om man får behålla det. Om det ligger ett stetoskop här borta, tänker jag. Vilket det gör. Pop. Och det räknas som Fiberwire. Rich. Have a good trip. Vi börjar med att ta ut en vakt så vi kan komma inåt i byggnaden. Och det enklaste här är väl egentligen bara att sätta igång vattnet. Väntar vi tills han stänger av. Och sen kommer han huka sig. Och börja torka. Och då tar vi ut den lite fint så här. Lägger honom i lodda. Lite kläder. Nu kan vi röra oss lite friare. What the? Come on, do you read? There's some loose cannon disturbing public order. Blir de lite kränkta. Command, I have nothing to report from my current location. Over. Hey you. Yeah. Ja, det ballar ut.
Just det, vi tappar perfect shooter också när vi skjuter kamerorna. Idiot. Och då har vi i alla fall vårt shotgun här. Shotgunen lägger vi här. Och sen ska vi hitta något att kasta. Say what? Drar upp vapnet. Stänger vi dörren. Och slår ut dig. Sen får vi ta och sen får han hoppa alla rysk oligark genom fönstret här. Folk kommer bli lite sura, men det är okej. Okay. Och då hoppas vi han går in här, ser vapnet. Och så tar vi ut han. Och så tar vi ut han. Excellent work, 47. You've spread fear within the syndicate. Och så råkar han ut för en olycka. Eller ja, det gör han ju faktiskt inte. Han är strypt. Men, då går vi vidare. Lite igång där på grund av att det regnar kroppar. Looking good, sir. Oh, hi. What's the situation? Are we clear? Denver Parada. Där är vår target. Där är han död. Då har vi en tomte kvar. Hur? Det var inte riktigt meningen. Långt nu. I think so. Okej, det där var inte så bra. Please help! Help me! Oh my god! Please help me! Sluta skvallra! Ah, jag är här. Vi får ju målset då. Där på andra sidan har vi vårt mål. Boom, så är det där. Oh my god. Oh no. Who's that? Oh no. Boom. Där har vi tagit ut två vakter som stod helt öppet. Men i och med att AI:n kan inte nå mig här. Tänker att jag kampar ut lite. En explosion. Åh, vad fan, vi träffar ända härifrån med den här pistolen. Det är 4 skott kvar. Får vi ta lite lugnt. Oj, vad vakter det var här nere nu. Här kommer det fler. Nu är de riktigt sura. Undrar om de ser mig här. Gjorde de.
Nu är jag between rock and hard place. Vi går unsilenced. Dump. Fuck. Hermanson, God. Ja, det där var ju slafsigt. Oh crap. Hallå så. What is okay? Drop, I got him. Aj, aj. Nu är taskig HP också. Rock'n'rulle. Folk i ryggen också. Jag visste ju var ryggen. Gud vad det ligger liksäckar överallt. Det har skett en olycka kanske. Går du väldigt bra till nu? Gör det vad, Bosse? Du är död. Syndicate member eliminated. Well done, 47. Get back. Tänkte väl att det skulle finnas en exit här också. Så då! Det blev en riktig jävla slaktfest. Men vi överlevde och vi completade missionet. 1 och 3, det var inte mycket. Men man får glad för det lilla. Då ska vi se. Vart vill jag ta han? Jag vill ta han på Berlin. Då kör vi Mumbai då. Poison guard, kill only targets. Headshot kills only. Okej. Okay. Poison and guard med lite emetic då kanske. Silent assassin, no firearms. En inne i filmhuset. Så två väldigt långt bak. Så vi får börja med att gå in i filmhuset helt enkelt. Så har vi lockat hit en tomte. I have no idea. God, nothing. Nothing, nothing, nothing. No shit. Fast det här kroppen inte blir... Det blev det visst. Genom röret! Är du god i huvudet? Ja, det var någon glitch där. Det var inte mitt fel det där. Då får vi använda firearms i alla fall. I
plockar bort kamerorna. Får gå och lista ut vad det där är. Jag råkar ut för en liten olycka. Trodde jag. Syndicate member eliminated. Well done. Hon ramlade igenom hisschaktet och dog. Ta oss härifrån. The new foreman looks to be a dedicated. Could you leave me alone, please? Fan, kom jag in där då? The new foreman looks to be. Gå runt då. Se om de här släpper in mig. Hey, listen. I can't let you through. Okej. Kan vi inte gå igenom dem så får vi gå runt dem. You should leave. This area is off limits. Hey you. Yes, what you lost or sweat? Så, det gick han och dog. You've spread fear within the syndicate. Såg du det där? Is that a dead person he's dragging around? Ja, det gjorde han. I need help. Please. Anyone? Hey, you there. I really need some help here. Hey. Look like, huh? Kula. Surrender. Wow. This madman is dragging a... Okej. Okay. Jag dödar dig först på... Ha. Oh my god. Son of a bitch. Do I? Know you? Hey, what do you think he's sniffing around here for? You there? I don't trust him at all. Fucking nothing. Clear out of your fuddu log. Shit's going down. Shit's going down. 100%. Och sista där tror jag vi har i tåg tjotafräsen på taket här. Ja, vi klarar det där till slut. Men vi ska också poisona en guard. Vi måste bara hitta någon som dricker. Oh, hej. Ja, hittar inget roligt där. Och då ska vi ta oss upp på taket. Men det ska finnas ett fönster där att hoppa in igenom. Och det fanns det. Bara springer, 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 springer. Där har vi vår target. Vi upp här. Där har vi två härja nissar som vi ska härja ner. Oj, oj, nu är det någon som ser mig. Hey, next head to be tro- Okay, shoot him. You'll regret this. Hello? Yeah, it's nothing. The guy's gone. He flipped. He's up there. Stop looking. Där är vår target. Thanks a lot. We've got some Gandu acting up. Oh, hey. You're dead. Well done, 47. This will surely be a blow to the syndicate. Då drar vi. Get back to the safe house. I'll be in touch.
Jävla superninja alltså. Ja, vi skiter i att förgifta en vakt. Vi går härifrån. 1-8 blev den då till slut. Och nu är det boss fight. Den här måste vi klara nu. Snälla. Berlin. Headshot kills only. Silent sniper kill. You've done well, 47. Eliminate guards med... SMG. Finns ju inte jättebra toaletter på den här om de spånar bland alla civila. För först måste vi lista ut vem det är. Uppdrag 1 blir nu att hitta den rätte. Han har ju hatt. Jag ser inte så mycket mer än det. Det är blond, va? Något suspekt. Du har rött hår. Tatueringar. Rött necklace. Jag såg. Nej, det är inte. Då är frågan om den här nissen har... Necklace. Ser ju inte ett skit. Det är han. Det var det inte. Fan. Tratt idiot. Medic suitcase! Vad sa du? Tack. Tack. Good job, 47. You were the leader. Return to the safe house. Collect yourself. I'll be in. Där hade vi tur. Inte så lite tur heller. Let's ta den här HD:n och dra. Oh, vad tur. Hoppas jag tog med mig snipern. Annars får jag skämmas. Nästa gång, då är det 5 banor man ska klara. Oh my god. Well done, 47. The syndicate has been eliminated. Vi ser vad vi får för vapen. I have intel that there are more connected. En och en Antonfa. Yippee-kay. Get back to me when you're ready. Kom ihåg sniperet i alla fall. Och så får vi en ny grej där. Så att det är bra. Då är frågan vart vi ska nästa gång. The Wolf låter bra. Vi är 2 stycken alertade, så vi skulle börja med dem. 4 targets. Mine gott. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Tyckte ni om det, skulle inte ta upp klippet. Spelet finns ju länkat i beskrivningen. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Och då lovar jag, då blir det helt annat. Ha det gott nu. Hej då.